Förra gången på Total Drama Island. En förrymd psykomördare terroriserade deltagarna med sin sylvassa krok och megamodiska motorsåg. Det förekom mycket skrik, särskilt med tanke på att allt bara var ett stort skämt. Det här är bara bäst. Duncan var den enda som psykade psykot. Men slutsegen gick till Gwen, som på något sätt hamnade i köket med ett riktigt psyko. Så det blev lättskrämde DJ som fick ta loserbåten hem. Bara 7 deltagare kvar. Vem vinner? Vem förlorar? Aj! Och vem kommer få rabies på grund av den här hemska lilla... Svaren får ni i detta avsnitt av Total Drama Island. Mamma, pappa, jag mår bra. Tänker på er varje dag. Ni frågar mig vad jag ville bli, och nu vet jag hur jag vill leva mitt liv. Jag vill ju bli kändis. Jag vill leva i solens sken. Det här vinner jag utan problem. Jag satsar allt så gör plats på scen. Nu ska ni få se. För jag vill ju bli kändis. Total Drama Island. Vilda blommor åt en vild och galen tjej. Jaså, det är en sådan tjej man överger och lämnar att dö hos en motorsågsvingande psykomördare med krok. Jag? Överger dig? Aldrig! Aldrig någonsin! Stod det inte en 100 kilos glädjespridare här och pratade med dig? Jag väger bara 98. Någon la ut en fälla. Eller 2. God morgon, deltagare! Eller ska jag säga jägare? Redo för dagens utmaning? Jättebra! Vi pratar om det över maten. Kom då! Han kommer hit och tar loss oss, visst? Full träff! Deg? Okej, ni är bara 7 stycken kvar på Total Drama Island. Efter kvällens dramatiska lägereldsceremoni kommer bara 6 att återstå. Vi närmar oss slutet, hörni. Så skärp till er! Har jag stor chans att vinna? Jo, rätt så hyfsat. För att alla som inte röstar på mig ska jag mosa. Lyssnar ni nu, alla som blir utröstade? Om ni inte röstar på mig, då hittar jag er. Jag är så pepp! De sista 7, va? Och jag ska hela vägen alltså! Woohoo! Jag tror jag har stor chans att vinna. Jag blev elevrådsordförande 2 år i rad. Och jag höll inte ens ett tal! Jag kan klara det här! Woo! Dagens utmaning är att göra som vår provins stora jägare och viltvårdare. Alla ni får 8 timmar på er att fånga ett djur. Har ett? Ett djur i naturen. Som ni måste ta hem till lägerelden. Oskatt. Jägare och viltvårdare måste ofta förflytta djur för deras eget bästa. Och för kampares. För min skull får de gärna grilla mitt djur innan jag svälter till döds. Vad kul att du nämner det, Gwen. Belöningen för att vinna utmaningen är en måltid med alla ens favoriträtter. Det här måste jag bara vinna. Så du vill inte ha det där? Tänk att jag är en av de sista 7. Kan ni tänka er mig? Vinna! Haha! Det vore mäktigt! Woohoo! Fast alla andra förtjänar faktiskt mer än vad jag gör. Förutom Heather. Hon är riktigt hemsk. Fast jag är inte rädd för henne. Owen! Är du klar snart eller? Jag är snart klar.
kom och ta ett djuruppdrag. Ekorre. Groda. Tvättbjörn. Anka. Bäver! Gjort! Ja, jag ska på jakt! Björn? Driver du med mig? Det är det enda djuret som är kvar. De puckorna får söta små grodor och gulliga ankor och jag ska fånga in en björn med bara händerna. Ni får 60 sekunder i båthuset att plocka ihop utrustning som kan hjälpa er. Om ni inte har en björntämjare och en död zebra där inne tror jag inte att det hjälper. Det här är löjligt. Jag tror inte jag har nämnt bestraffningen ens. Strunt i det, jag tar den. Förloraren får städa toaletterna. Förlåt. Jag tror jag åt för mycket av den här goda degen. Okej allihopa, ni får bara 1 minut i båthuset för att fixa djurfångarprylar. Ska du typ fånga en tvättbjörn med en slägga? Du kanske borde tänka om. Haha, tack för tipset. Au! Aj! Jag har pappersdukar. Ja! Woo! En segelsäck. Ta patent på den. 10 sekunder återstår. Ursäkta, flytta! Här kommer jag! Är det lagligt? Kan de bara... Ankbete? Ja, det funkar. Jag tror det ligger fiskar i den här. Ta nätet du bara. Och PS, det håller aldrig en björn. Jag vet inte, men jag har väl typ en chans. Eller ser det så här, om jag inte kunde vinna skulle jag väl inte stanna kvar i den här hålan. Att stå ut med vidrig mat, jättekryp och kameror som filmar allting är en sak. Men Heather, det gör jag bara för $100,000. Jag antar att jag är favoriten. Alltså, vilka är kvar? Skumma goth-tjejen, en brottsling, en fjärtmaskin, en partykille, en galen flumtjej och LeShona. Och det enda hon har är att hon inte har skaffat några fiender. Joho! Vi är inte här för att få vänner, utan för att vinna. Och det är exakt det jag tänker göra. Okej, rakgrejer, gammal smörgås, läppstift, stor läskig krok. Ja! Bedömningspistol! Här, kolla! Kan du sikta åt andra hållet? Är alla redo? Ja! Nej! Sätt igång! Jo, ja, Heather. Hon var ju min konkurrent, va? Och trots att jag bara ville spy visste jag att jag måste smöra. Du kan låna motorsågen när jag är klar. Kul! Björnen kan flå mig levande med den när han har rivit mig i bitar. Tack! Ja, jag hittade en sak som kanske kan hjälpa. Varför skulle du hjälpa mig? För att om vi samarbetar tar jag med dig till finalen. Inte intresserad. Som du vill. Det brukar bli så. Hon ändrar sig. Vänta bara. Kom nu lilla ankan, nu gör vi det här va? Kom och ta det! Sist jag kollade vankade ankor. Det här kommer bli alldeles för enkelt. Jag har lika stor chans att vinna som alla andra. Och jag tänker inte låta någonting hindra mig alltså. Jag måste bara vinna osårbarhet så att inte kossan Heather kan rösta ut mig. Det manipulativa kräket har försökt bli av med mig i veckor. Okej, nu ska grodan få.
kan inte tala med björnar, men jag har lite sopor här, så bara kom och ta dem. Hallå, jag har inte hela... Hej kompis! Hej lilla vän! Kom nu, vi tar en promenad. Ja, så det är så ni vill ha det. Jag vill inte göra så här, men... Det var mer än förväntat. Banzai! Liksom, klart jag ska vinna. Okej, när jag klädde ut mig till en björn och typ skrämde allihopa så här, typ så här, och de bara typ, rädda mig! Ja, om någon annan hade klätt ut sig till björn så hade jag verkligen inte blivit rädd alls. Jag skulle typ ha fattat. Så då är jag smartare än dem. Så har jag förresten att min IQ på 188, för det är den. Heather, vänta! Jag hatar det här programmet! Ah! Ah! Naturforskaren är ett med vildmarken. Han är en del av den. Ögonkontakt med hans vänner djuren skapar frid. Skapar broderskap. Vi är ett, lilla kompis. Vi är ett. Och du är det enda som står mellan mig och seger. Fast jag älskar dig. Ah! Vilken verk! En björn? Alltså, hur ska jag kunna fånga in en björn? Öppna buren! Öppna buren! Ja! Jag vinner middagen! Ja! Ge mig anksoppa. Pekinganka. Anka l'orange. Chokladmousse. Nej, chokladanka. Jag vann! Öppna buren! Haha! Vad säger ni om det? Gwen har redan vunnit. Programledaren, fram med käket nu! Glöm inte att den sista deltagaren som fångar sitt djur städar toaletten. Ja, jag har inget särskilt för mig. Jag kan hjälpa dig att ta din björn. Raring. Han är elak, manipulativ, ytlig och totalt oförutsägbar. Jag gillar hur han tänker. Och eftersom jag verkligen vill ha en ny pakt här, in med ungdomsbrottslingen! Bävrar! Gör mig inte arg nu! Ni lär inte gilla mig när jag är arg! Genialitet ligger i släkten och psykoterapi. Ja, en gång på en släktmiddag
fredag skar min farbror av sig örat med en kökskniv för att likna Van Gogh. För han är typ så här så konstnärlig. Man fick det ur efter typ halva örat. Och så var typ så här hängde där. Och det var så vidrigt. Och jag svär att en del hamnade i min sallad. Kom igen, grodan. Det är goda. Åh nej, du lurar inte mig, grodan. Jag går inte dit bort. Vill du ha ost? Då får du komma hit bort. Okej. Ett steg till. Men det är allt. Grodan, nu tjafsar du med fel tjej här. Naturforskarna vill att ekorren är lite förnuftig. Naturforskarna vill påpeka att vi alla är ett i Moder Jords ögon. Och alla avkorren. Hjälp till nu! Det här är inte schysst! Här. Nej. Så här. Det som ska hända är att jag går med på en pakt med dig och du hjälper mig att fånga björnen. Och det som inte händer är att jag klär ut mig till rådjur. Hur snabbt springer du? Och plus, du frågar inte mig en miljon dumma frågor. Ta på dem här så tror han att du är ett rådjur. Du springer iväg och leder honom mot husen. Hur snabbt springer du då? Ja, du är säkert snabbare. Men det jag gör är att jag följer efter och guidar björnen mot buren. De andra puckorna har säkert redan tagit hem sina djur nu. Vi har inte mycket tid. Det är det som kallas win-win. Hon lyckas, ja, då har jag en pakt. Och annars blir hon uppäten av en björn. Wow! Det där blir nog gott! Öppna buren! Imponerande, mannen! Och ingen rabies! Nu tänker jag ta en dusch. Man gratulerar, hörni! De är väl avundsjuka. Nu vet jag. Det kanske börjar trögt. Men nu kommer jag att lyckas. Izzy är värsta skarpskytten. Banzai! Yes! Har du sett Heather? Vem? Typ så här lång, långt mörkt hår, snygg och med rådjurshorn. Oj. Så, vad ska du äta först? Jag vet inte var jag ska börja. Chris, öppna buren! Naturforskaren låter sig inte besegras! Stäng buren! Stäng buren! Säkert? Stäng den! Men hejsan, Ankan! Åh, vilken fin liten tvättbjörn du är! Bredvid 3 söta bävrar. Nej! Jag är naturforskare! Säkert att du inte vill till sjukhuset för att få rumpilen borttagen. Inte för den galna flumtjejen åker ut. Ni har alla lagt era röster och fattat ett beslut. När jag ropar upp er, kom fram och ta en marshmallow. Den som inte får en marshmallow ikväll måste omedelbart återvända till skammens brygga för att ta loserbåten härifrån. Och då är man ute ur tävlingen och kommer inte tillbaks någonsin. Det jag kommer bli gladast att slippa. Chefs mat. Definitivt maten. Hans mat. Den måste vara värst. Äckligast. Vidrigast. Snuskigast. Och äldst. Mögligast. Tristast. Dåligast. Av alla vämliga saker jag någonsin har ätit. Och badrummen. Har du sett de båsen?
De har nog inte städats på... På 35 år! Snacka om att stinka! Och jag menar stank. Vår första marshmallow går till... Jeff. Owen. Leshana. Duncan. Heather. En marshmallow. 2 spelare. Izzy. Gwen. En av er har tillbringat sista natten på Total Drama Island. Bara ge den till Gwen någon gång. Äsch, alla måste ju åka ut någon gång. Du kan hångla med mig först, om det lindrar smärtan. Godnatt allihopa! Tack för att ni kom hit! Som förlorare förstår du väl att du ändå har lite saker att ta hand om. Duncan, jag behöver dina tjänster här. Den här duschen är ju vidrig. Leshana tog typ 3 grodlersköljningar idag. Glöm inte att ta golvet med Gwens tandborste. Varför tog Leshana... Blö. Vad hände med förlamningen? Den kommer långsamt tillbaks som minnet av att du fick mig skjuten. Någonting du aldrig någonsin kommer att få glömma.